allihopa och välkomna till Playmobils Next Top Model för barn. I dagens avsnitt så har vi 7 stycken deltagare kvar. Och vi kommer att berätta för er vilken av dem som kommer att få lämna oss idag. Det blir tyvärr du som får åka hem, Aline. Åh nej! Vi är hemskt ledsna, Aline, och vi tackar så mycket för den här tiden. Du har varit jätteduktig, men tyvärr, det är tittarna som röstar och som bestämmer vilka som får vara kvar. Åh, vad tråkigt. Ja, ja, men det var roligt att få vara med och jag tackar så mycket för den här tiden. Lycka till med allihopa. Lycka till allihopa. Hej då. Åh nej, vad orättvist. Varför måste just hon åka hem för? Hon som är så duktig. Jo, i och för sig, men det är ju en tävling och alla andra här är också duktiga. De kanske inte gillade henne lika mycket helt enkelt. Okej flickor, nu när det är 6 stycken deltagare kvar så kommer vi att ha vår första fotografering. Och den kommer att ske på stadens zoo. Ni kommer att posera tillsammans med olika djur. Ja, vad kul! Okej, då är vi alltså här på zoo och vi är redo för att fotografera våra 6 stycken deltagare. Och här har vi fotografen som ska ta bilderna idag. Vi hälsar honom välkommen. Hej, hej, här är jag. Det är jag som kommer att ta fina bilder av er idag i djurparken. Okej flickor, ni kan följa med er här så ska ni få se djuren som ni ska få posera med. Åh, titta! Pingvinungar! Och Pia, skynda dig och kolla, kolla vilken gullig lejonunge. Undrar vem som kommer få bli fotograferad med den. Åh, vad kul det här kommer bli. Jag har aldrig tagit bilder på zoo förut. Okej, innan vi sätter igång så ska ni bara få träffa våran djurskötare. Och det är han som ska assistera oss idag när vi poserar med djuren. Då kan vi sätta igång. Hanna, du får börja. Okej. Jättebra, jättebra. Det här kommer att bli supersnygga bilder. Du är jätteduktig. Perfekt. Okej, då var vi klara. Nästa. Jessica, du får posera med påfågeln. Jättebra. Då är det din tur, Pia. Och du får posera med lejonungen. Åh, superbra. Det här kommer att bli toppenbilder. Nu är det din tur, Caroline. Perfekt. Tack så mycket. Då tar vi nästa. Anna, nu är det din tur. Jättebra. Tack. Anna, nu är det du. Åh, en pelikan. Vad häftigt. Okej, då var vi klara. Det var allting för idag. Wow, Pia, visst var det kul? Lillo dig som fick posera med lejonungen. Den var så himla gullig. Okej, tack så mycket alla tittare. Det var allt för den här gången och nu är det er tur att rösta på er favorit av våra 6 deltagare. Vem tycker du ska bli Playmobil Cities Next Top Model? Skynd dig att rösta, för i nästa avsnitt så kommer ännu en deltagare att åka ut. Vi ses då!